ABVO-medlemmen Martin Rolinski gick vidare till andra chansen i Melodifestivalens tredje deltävling. Nästa lördag är det dags för Army of Lovers att äntra scenen i Malmö med en annan BVO-medlem i spetsen, nämligen Alexander Bard. Och vad händer om de får mötas och slåss om vinsten i andra chansen? Det blir skitkul. Jag vet ju inte om vi får mötas i en duell eller något sånt där. Jag har ingen koll på det. Men det vore väldigt kul att få vara med dem. Det är väldigt goda vänner till mig. Så det är inte... Det är ingen fight, utan det är mer liksom en... Nej, men jag kommer ju självklart raka av Alexanders skägg och stå på honom långbyxor så att det blir walkover i så fall.